Hallå allihopa, då är det dags för lite Modern Warfare 3 och det är Team Deathmatch för Dome och den här matchen i mitt försök. Så i Dome är en allmänt snabb bana, det är många som rushar runt med MP7an och PP90M1 och de här vapnena och det är väldigt svårt att hålla sig vid liv och det är en väldigt hets, men en grej med den är att det är ganska många choke points och jag får säga att de har tagit väldigt stor inspiration från Virex och hans tävlingsmatch matcher, rättare sagt på Dome. Och då har jag sett kör han AR och jag kör också här, jag kör ACR, jag kör med Specialist då. Så att det blir inga killstreaks här utan jag försöker behålla mig, spela så bra som möjligt, hålla mig vid liv och utnyttja folk som kommer springandes istället för skjuta då, för att det är en liten bana, det är en tight bana, men det är ganska långa lines of sight också. Det är inte lätt för en person att springa i Team Deathmatch då. I Freefall är en annan femma, då är det nog lite bättre att köra SMG skulle jag vilja säga då. Rent spontant. Domination vet jag inte, men jag kan tänka mig att det är skitsamma där, bara man har koll på vad folket är. Men som ni ser här så utnyttjar jag verkligen att jag kör long range. Och det är av två anledningar. Dels för att det är smart, det är bra att spela så på den här banan. Och sen är det väldigt svårt att vinna de här 50-50 situationerna och det är svårt att hänga med när folk springer in och knivar en och grejer. Så jag försöker helt enkelt göra mitt bästa för att bota det. Vad gör jag för att undvika det? Vad gör jag när jag springer runt och blir knivad och dödad och folk springer runt med akimbo och de är snabbare än mig och de har större erfarenhet, de har högre sensitivitet och allt sånt där. Hur kan jag spela för att undvika sånt då? För att jag menar att rusha för mycket är ju inte bra av den här anledningen till exempel. Samtidigt som det inte är bra att sitta helt still och campa utan folk vet vart man är. Man får få kills, man blir lätt... man får en granat i huvudet som ni märker här nu, så kollar jag på mina teammates. Då märkte jag, okej, om de spånar nere vid Dome, då är jag längst fram. Och nu kollar jag på min teammate vad som händer med honom. Kommer en dödskalle, då har han dött. Kommer ingen dödskalle, då vann han den duellen. Så jag sticker ut här och kollar om jag ska hjälpa till. Nu blir jag redo för Predden i och för sig och springer in istället. Men, och nu märker jag, okej, nu spånar vi här borta. Så nu kan jag bara hålla koll. Men nu är jag först i frontlinjen här igen och får ta det lugnt här helt enkelt. Så vill inte springa ut där, för då kommer jag lätt befinna mig bland minst en eller två motståndare. Och då är som min teammate springer ut där. Men han lyckades överleva, jag vet inte hur han gjorde det, men... det är en jämn match hittills och jag har precis fått min bonus så jag tänkte att jag försöker utnyttja den så mycket som möjligt. Och det är en av de lättare banorna att lista ut var folk kommer ifrån. Men kolla här nu har det snikit upp någon i ryggen på mig och det är inte så mycket att göra om inte min teammate håller där. Jag menar jag hade fullt upp framifrån. Det var folk som välde ur den här bunken så jag var tvungen att hålla koll på. Hade man haft lite min feeling, hade kanske varit några rader uppe, hade jag ju undvikit att bli skjuten i ryggen då, men det är sånt som händer där. Så det blir ingen Moab som synd var, men jag var på bra gång där i alla fall. Och här är en ganska intressant grej, så jag tar det väldigt lugnt här, för jag är först av mina teammates, jag vill inte springa fram för långt utan skydd. Och då är det en snubbe 2 meter ifrån mig där, så hade jag sprungit rakt ut hade jag antagligen dött och blivit knivad, så bara för att jag... kolla på minimappen och såg mina teammates och bestämde mig för att nej, jag stannar här bakom skydd tills mina teammates kommer ut och hjälper mig eller ställer sig bredvid eller springer fram som galningar, skitsamma. Och här gör jag en dum grej, jag står bland de här jeeparna och skjuter. Jag menar, det är bra skydd här, men inte när de inte är sprängda. Då man, en granat så är man körd här och det märker jag snart när det kommer en sån god symbol. Där, wow, boom, sprang in i nästa jeep. Så då dog jag välförtjänt. Så länge ska man stå kvar där borta om de inte är sprängda. För att det är lite sån grej också. Har man skjutit 2-3 pers då kommer de vilja hämnas på en. Och då ska man inte springa iväg. Man ska försöka springa iväg, men jag hade verkligen ingen chans att göra det där. Så jag tänkte okej, jag försöker hålla mig vid bilarna och skjuta dem så mycket som möjligt. Men ja, det gick ju som det gick. De gjorde helt rätt där. De sprängde mig i bitar. Det ska man göra när någon står där och inte de bilarna är sprängda. Folk som sitter still. Använd granater. Det är väldigt bra. Det är skitbra. Har koll på minimappen här och nu har vi fått upp en advanced radar också. Så det är ganska lätt att se vad folket är. Så jag ser om jag inte kan sticka upp i ryggen på dem lite här. Och håller nästan på att springa in i honom. Lite klantigt faktiskt. Men
Det gick vägen i alla fall och matchen börjar gå mot sitt slut. Vi har tagit ledningen rejält här och jag tror att dropshotta där, annars hade jag nog losat. Han siktade lite dåligt också. Där vinner vi matchen och jag gör bra ifrån mig på dom med en AR utan att rusha runt och med specialist, så jag är inte beroende av killstyx heller. Ni får det så gött alla ni som kollar i alla fall, och ni andra med som lyssnar, ha det gött.